Vänta, den läcker bara så att den läcker. Ja. Funkar det? Ja! Fy fan vad roligt. Hallå? Låter det någonting på mig? Ja, det gör det. Alex, det är du. Hallå? Hallå, ja? Skitkul. Okej, då har vi här. Ska jag köra igen? Ja, gör det. Okej, sen vill jag också. Ni får köra. Vadå, vill inte du köra? Nej, ni kan Okej, det här var skitroligt. Så det här räcker typ skitlänge. Fan vad bäst vi är. Filma. Vadå, ska du köra igen? Ja, okej. Hallå, ja? Det funkar nu typ inte nu. Jo, lite. Ja, lite. Lite. Lite!